Marco Bitsch från Danmark tränar med en av Europas bästa utövare, Joshua Manjak. Marco satsar väldigt mycket just nu på MMA, men han slänger in en bitävling där bara för att. Marco över till Stengard. Marco är väldigt känd för sin aggressiva stil på topp. Och då ska vi få se hur svårt han kommer loss i den här stängda garden, hoppas vi. Marco är väldigt sugen på att tävla här. Han missade vikten igår. Han skulle tävla i min kategori, minus 76 kilo. Så nu är han väldigt taggad. Mats spelar ett djup halvguards game här. Mycket fint. Nu byter de position så Marco är under och attackerar en Kimura. Vi får se hur det här går. Jag fick ingen position. Oj. De kör på för fullt där. Och som sagt, Marco satt sig upp MMA. Och där fick han en guillotine. Mycket fint jobbat av Marco. Man får inte se guillotinen så ofta i gi, för att gi brukar vara i vägen. Men MMA-snubbar lyckas få in den ändå.